Okej, nästa. Bestämmande kohon för en linje L som går genom 0 och negativ 4. Och parallell med linjen y är lika med 1 minus 5x. Så har vi i a där, vet vi redan vad det är k. Det ska vara parallell med den linjen som vi har som måste vara negativ 5. Och sen har vi går genom 0 och 4. Alltså m är lika med negativ 4. Och det vet vi redan. Så y är lika med negativ 5x. Subtraherar med 4. B. Har k 0 och m är lika med 6. Så har vi y är lika med k multiplicerar 0 plus m som är 6. Så har vi y är lika med 6.